Men varför hoppar den undan? Sparka på den. Jaha. De föreslår att jag ska sparka på den. Jag provar det. Det går bra till cykel. Du var snäll. Tack så mycket. Du var snäll. Vilken bra idé, hörru. Om man sparkar iväg hatten så får man tillbaka den av en som är snäll. Tack så mycket. Jo då, alldeles strax. Svårt håll till Sverige. Det här var en del.